Dag 2. Allt blev till genom det, ordet, och utan det blev ingenting till av allt som finns till. Johannes evangeliet kapitel 1 och vers 3. När man upptäckte den partikel som vi kallar atom trodde vetenskapsmännen att de funnit tillvarons minsta byggsten. Det var därför de gav det namnet atom. Atom betyder nämligen odelbar. Numera vet vi att atomer inte är de minsta beståndsdelarna i detta universum. Det finns ännu mindre byggstenar som sätter både intellekt och fantasi i rörelse. Johannes ger en annan förklaring än vår tids vetenskapsmän till vad som är den här världens innersta byggsten. Han säger att tillvarons innersta kärna stavas Jesus. Eller, som han lite poetiskt uttrycker det, ordet. Det som bygger upp varje del av detta universum, det som styr stjärnornas banor, universums rörelser, blommornas växtcykler, fiskarnas vandringar, fåglarnas flyttar och det som ger varje människa hennes unika egenskaper är Jesus själv. Han är det ord som hela universum är skapat av. För mig hissnar tanken. Jesus som föddes i ett stall i Betlehem och dog på en galgbacke utanför Jerusalem för snart 2000 år sedan är samma person som just nu håller hela detta universum igång. På denna punkt har inte vetenskapen gjort mig mindre troende, utan snarare mer troende. Ju större och mer komplicerat detta universum framstår, desto större blir min beundran för den skapare som håller allt detta i sin hand och som är den innersta drivkraften i hela skapelsen. När Johannes berättar om Jesus och hans verksamhet som predikant, lärare och helbrägdagörare, så är alltid tanken på Jesus storhet närvarande. På ytan var han en människa som vi, men under den enkla ytan öppnar sig djup som får hela universum att komma i självsvängning. Han kan återkalla de döda, gå på vatten, tala med Mose och Elia trots att de har varit döda sedan århundraden. Jesus går över alla de gränser och naturlagar som omgärdar oss andra. Till sist uppstår han från de döda, för inte ens döden kan vara ett hinder för den som i sig själv är själva livet. Han är ordet som var från begynnelsen. Andlig övning. Försök att se världen som Jesus ser den. Allt är skapat av honom, allt är hans. Alla platser du besöker har Jesus varit på före dig. När du går in på jobbet, på bussen, i klassrummet, på sjukhuset, stanna upp några sekunder och tänk på att Jesus är där. Osynlig och okänd av många, men verklig för dig. Gud välsigne dig.